Hej och hjärtligt välkomna till Teknikveckan. Peter Esse här. Och Horizon Zero Dawn. Vilket spel, vilken tidstjuv. Och det spelas ju på PlayStation 4 främst. Och PlayStation 4, lagom höjd, lagom djup. Inga större konstigheter. Så hur är då PlayStation 5 i jämförelse? Jo, så här. Men jag kan ändå tycka att det fungerar. Helt okej. Nästa fråga är ju hur den går in här. Huruvida den kan vara bakom en lucka så här instängd, det vet vi inte. PS4 och PS4 Pro i synnerhet har ju en tendens till att bli väldigt varm och väsnas mycket där inne. Det här är trots allt bara en 3D-utskriven kopia av PlayStation 5 i dess fulla storlek. Jag vill också tacka Caproco.se som skrev ut den till mig och skickade den just för den här videon. Nu ska jag faktiskt till Ikea och fota lite och försöka passa in denna i så mycket möbler som möjligt där. Idén kom ju såklart från Cinet som gjorde det på Xbox. Men Xbox, det är ju ingen match. Det är ju den här som är den stora baddaren. Häng med! Men innan vi är där så lite reklam. Hej! Trött på specifikationer, HDMI-standarder och kablar i övrigt? Vill du bara njuta med handkontrollen i soffan? Låt då GetGeek.se hjälpa dig med både inköp och installation från 399 kronor efter rutavdrag. Bios 799. Vertikalt. Horisontalt. Hemnes 1800 kronor. In här funkar faktiskt. Förutom att stativet här som ju givetvis går att ta bort i den riktiga versionen är i vägen. Berimnes. Stockholm. Havsta. Däremot går vi bet på den klassiska uppsättningen av bestå, tv-bänken. Här blir det tajt. Fördelen med bestå är ju att de är lite modulerbara, eller rätt så modulerbara, så att då väljer vi bara en annan konfiguration. Och med det så tackar jag härifrån Ikea Malmö. Den är ju stor, men det är ju faktiskt inga problem att få in dem i de flesta möblerna. Och den inte har gått in i, de är ju ofta modulerbara, så inga konstigheter. Fler foton finns i artikeln som finns i beskrivningen. Och häng med i bubblan.teknikveckan.se och fortsätt diskussionen där. Glöm inte att prenumerera så hörs vi och syns vi. Hej!